know, it's all about to make a capital. Man ska trycka på vita knappen här. Vita. För gula, då ska man uppåt hit. Jag vet inte om det är fel på hissarna. Ja, de brukar knäppa sig ibland. Det står ju så dåligt, jag ser inte var det står. Det ska bli skönt att det är nya moderna hissar snart. Då vet jag det nästa gång. Det är skönt att det är så moderna. Upp är det gula? Ja, på den här, ja. Det ska bli skönt att det blir moderna hissar snart. När har de pilar som pekar upp och ner? Vadå? De brukar ha pilar på moderna hissar som byter ut. Ja. Och så brukar hon säga vilken våning man kom till. Tack ska du ha för hjälp. That's it.